Come here, come here.
Bra, Rasha!
약간 예처럼 오빠 Det är säkert
Thank you.
igen, Älvsjö, kom igen! Kom igen, Älvsjö, kom igen! Kom igen, Älvsjö, kom igen! Kom igen, Älvsjö, kom igen! Och så trycker vi till där då. Kom igen, Arvid! Ja, Arvid! Kom igen, Arvid! Det är bra, Arvid! Ja, Arvid! Längre upp, längre upp! Här uppe! Kom igen, Kalle! Bra där! Hej. Bra inte igen så väldigt då.